hamster time! Woo! Oj, vad ni där! Oj, detta är i alla fall hamster time. Och vi ska ha roliga träffar. Ja, roliga att mäta. Men idag så ska vi visa en liten film. Ja. En liten film. Bra. Oj, jag glömde. Den handlar om att vara bästa vänner. Hej Lisa. Hej Marcus. Ska vi leka idag? Ja, gärna. Okej. Ska vi leka hos mig eller dig? Jag vet inte. Det är alltid roligt att vara hos dig. Och jag tycker det är roligt att vara hos dig. Men vi är ju alltid hos mig. Nej, vi är alltid hos mig. Nej, mig! Nej, mig! Nej, mig! Nej, mig! Nej, mig! Nej, mig! Alltså, jag är inte din bästa vän längre. Ha, stick då din gubbe. Alltså tjejer, du kommer aldrig vara pålitliga. Jag hatar dem. Nu sticker jag för allt. Alltså, jag kommer aldrig hitta en ny vän. Alltså, nu när jag är här i stan, nu måste jag hitta en ny vän. Alltså, det kommer ta skitlång tid ju. Alltså, hoppas detta. Nu gick Marcus i stan för att hitta en ny vän. Åh, vem är det där? Ella, är jag. Alltså, jag gillar inte så mycket tjejkompisar, men du verkar riktigt snäll. Tack, men jag är snäll. Är du? Du måste lova. Kanske. Du måste. Då måste vi tumma. Jag gör med benet. Dring. Så, nu har vi tummat. Det var bra. Ja. Oj. Vad gör du? Det var han där som kom. Så bykat. Kan vi leka? Ja, då kan ni bli bästa vänner. Det är frågan vi vill ha vad vi får. Mamma! Okay. Oj, vilken otroligt tjock mamma. Oj. Jag gummar. Vi kan leka med min nya kompis? Ja, visst, visst. Hejdå. Vilken tjock mamma du hade. Är du adopterad eller? Ja. Men hörs, jag får den här handen som kommer hela tiden. Så. Är du adopterad? Hallå? Kanin! Är du adopterad eller inte? Ja, tror du jag är flodräst eller? Nej. Är det lite? Ja, ni kan ta på stället så att ni blir... Om jag är tyst då! Alltså, min mamma, hon pratar hela tiden i min telefon. Hon är jobbig. Nu måste vi gå hem till mig och leka. Men sluta han! Nu gick Marcus och Ella hem för att leka. Hos Ella. Titta min nya kompis Lisa. Men sluta henne. Hon verkar snäll. Vem? Lisa. Nej, hon är jätteelak. Jag är inte elak, det är hans elak. Här är ju jättesnäll. Nej, han är jätteelak. Nej. Jo. Alltså ni är ju så konstiga. Nu går jag. Jag sa ju att hon var konstig. Ja, det var hon faktiskt. Vad ska vi leka då? Temple Run. Hade hon inte leka Temple Run? Man använder data. Är du sån där datorna där? Nej, vad tror du? Såklart. Där kanin! Nej! Nej, nu måste vi gå till stan igen. Va? Va? Det är ju min kompis! Hon har ju tappat hela huvudet! Vad hände? Jag vet inte. Jag bara såg henne på stan. Hon verkar rätt så ledsen. Skulle du inte uppmuntra henne? Nej. Men hallå, annars är det ingen bra kompis. Det borde jag göra. Okej. Du, det kanske inte var din kompis. Det kanske var någon annan.
Nej, men det var hon. Är du säker? Ja! Det måste jag titta. Måste. Nej. Hallå, detta är bara plast, din nöd. Kom hit nu. Där är plast. Ser inte det, din nöd? Jaha. Men du, jag undrar, kan vi bli vänner igen? Eller alla tre, så alla kan bli bästa vänner. Eller vad säger ni? Ja! Såklart. Då var vi bästa vänner igen! Ja! Det här var historien om de tre bästa vännerna. Eller de som blev tre bästa vänner. Och hur man kan ha otur. Vi ses snart i nästa avsnitt.